fram till avsnitt 55 som är rytmer, rytmläsning helt enkelt. Praktiska rytmövningar med bland annat synkoprytmer som jag pratade om i förra avsnittet här, i avsnitt 54 då helt enkelt. Och synkoper, som du kommer ihåg, det är alltså när man spelar rytmer på obetonade taktslag. Som kan se ut så här. Jag lägger ut en liten enkel synkoprytm som är tu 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 tu. Så man har liksom, noterna kommer mellan taktslagen, mellan våra fotstamp helt enkelt. Så att jag kommer använda mig av de här rytmerna bland annat. Och sen i de här övningarna, det är fyra övningar idag, så kommer jag använda av not, eller rytmmaterialet, halvnoter, fjärdedelar, åttondelar och sextondelar. Sen i den fjärde och sista lilla övningen så förekommer även trioler, åttondelstrioler. Mer om detta sen. Vi kör igång helt enkelt. Jag kommer lägga ut, notraden kommer ovanför mitt huvud, kanske kommer i min panna, man vet aldrig. Och jag spelar på fagott, men du kan spela på valfritt instrument och på valfritt ton, det spelar ingen roll. Det viktigaste är att man håller liksom rytmen. Och till min hjälp använder jag alltid metronom när jag övar sånt här. Så att nu står det ju moderato 82 i noten. Och det betyder alltså att det är 82 slag per minut. Och moderator som betyder ju lagom. Så det betyder måttligt helt enkelt. Så där har vi ett lagomt bra tempo, lagomt fort, lagomt långsamt, typiskt svensk tempo kan man säga. Här kommer nu rytmövning nummer 1 och jag kommer klinga på ett spelande. Jag kommer spela på ett klingande E på min fagott. Och jag räknar alltid 2 takter före. Ta gärna en paus och kolla in rytmen innan vi spelar så du vet vad som händer. Nu spelar vi tillsammans. Jag räknar 2 takter. 1, 2. 3, 4. Så är det repriser, den går alltid 2 gånger. Det var rytm nummer 1. Vi går raskt vidare till rytm nummer 2 som jag lägger ut här. Samma rytmmaterial fast i lite andra omvändningar helt enkelt. Här kommer den. Mer repris kommer vi ihåg nu. Jag räknar 2 takter. Jag spelar nu på ett klingande F. 1, 2. 1, 2, 3, 4. Spana in vad spelar här för någonting, eller vad ska man spela. Så ta en paus i filmen här och kolla in rytmen. Här kommer nu rytm nummer 3. Ta en paus där. Spana in den i lugn och ro först. Då så åker vi. För i den här rytmen nu så kommer i takt 4 som ni ser. Där har vi en åttondel och 2 sextondelar. Så där är rytmen tu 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 tu. Tu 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 helt enkelt. Öva på det utan att jag är med när du tar en paus. Här kommer den. Rytm nummer 3 nu. Jag räknar 2 takter. Och jag spelar nu på ett klingande D. 1, 2. 1, 2, 3, 4.
Så snabbt gick den över. Och här, nu stänger jag av metronomen en liten sekund, för nu ska jag prata om det här med triolerna som ni ser nu i rytm nummer 4. Där har man i den första takten till exempel, där kommer det ju fjärdedel, sen åttondelstrioler, fjärdedel, åttondelstriol. Ja, då ska man ju in de här tre stycken noterna på en och samma pulsslag. Tu, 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 tu. Tu, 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 som ni ser det lilla exemplet här framför mig, att den rytmen kommer. Sen det svåra är ju att få ordning på triolerna och åttondelar som kommer direkt efter till exempel. Så man kan göra en liten sån här rytmisk övning som jag lägger ut här, där man först spelar halvnot, fjärdedelar, åttondelar och sen trioler, och sen går man tillbaka liksom i samma rytmiska bild så här. Så det blir alltså tu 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 tu. Så det där kan man ju göra små egna övningar på det helt enkelt, så man får förhållandet i rytmerna och alltid gå ihop rytmiskt med pulsslagarna. Nu kommer rytm nummer 4. Samma puls och med repris på den. Och jag kommer nu spela på ett klingande C. En, två, en, två, tre, fyra. Fjärde och sista rytmövningen i det här exemplen. Ta gärna en paus i filmen och öva på de här om och om igen här nu, så ni blir säkra på rytmerna. Sen så kommer det här, man kanske ska ha till meloditoner på det här också. Det kommer i ett annat avsnitt sen med lite mer etydliknande övningar här med rytmer och toner också helt enkelt, så man får tänka lite melodiskt. Till dess, öva på flitigt, så ses vi ett annat avsnitt en annan dag. Hej då! Thank you.